Vad gör jag här? Ja, det låg och sov i Berzelii park. Alltså, vad fan är det här, Nordkorea, eller? Elvira bor hos mig tills du har ordnat upp allt. Vadå, det är ju din perfekta flickvän som hittar. Jag försöker vara en bra förebild. Det kanske du också vill. Ja, men jag är en bra förebild. Syrran, kom igen. Du följer med mig och åker skidor. Men allvarligt, nej. Du är den två som kör av med sinnessjuka, va? Mamma. Hej. Vi ska åka till Sälen på sportlovet. Men då kommer vi vara där samtidigt. Jaha. Nej, men jag ska åka. Vasaloppet. Det är ju superlångt. Mm. 9 kilometer. Ja, jag hjälper dig om du lovar att inte ge upp. Ja, hur upplever du åkningen då? Åh, käft alltså. Nöj dig aldrig. Backa inte ur. När de svåra ögonblicken kommer, glöm inte att det är nu du skriver din historia. Vad bäst är man vinner, eller kvinnor. Det är jättelångt och jag tror inte mamma kommer i mål överhuvudtaget. Men livet är inte bara en rak väg. Det är uppförsbackar och nedförsbackar. Precis som Vasaloppet kan tänka mig. Ja, bara för att förtydliga då, Vasaloppet är 9 mil, inte 9 kilometer, men det erfar vi. Mårten Klingberg, regissör, Cecilia Forsberg Bäcker, producent och Katja Winter, en av huvudrollsinnehavarna. Mm. Mårten, du vill kalla det här din mest personliga film. Varför det? Ja, det vill jag kanske. Jo, nej, men det är väl så på det sättet, alla mina filmer har ju, oavsett tematik, så är det ju någonting jag bottnar i på en allmän mänsklig nivå. Men här är det ju lite mer konkret, att det handlar om den andra huvudkaraktären då, som inte Katja spelar. Den kan ju säga, utan att säga för mycket, är ju ganska hårt baserad på mig själv. Så på det sättet så blir den ju personlig, helt enkelt. Han sätter träningen och uppladdningen framför allt. Ja, men det var så. Jag blev väldigt tidigt i den här processen tillfrågade om jag ville göra en film om Vasaloppet, och då fanns det ingenting mer än den idén. Och då kopplade jag direkt till min egen historik av att ha tränat väldigt mycket genom hela livet och höll på många år med långdistanslöpning och triathlon på en hyfsat ambitiös nivå. Jag var krönikör för Runners World och sådär. Och när jag var liksom ute ur den där bubblan, eller vad ska jag säga, av väldigt hård träning och tävlande, då började jag reflektera över vad jag hade varit med om, så att säga. För när jag körde som absolut hårdast, då låg min mamma för döden. Jag filmade en film på SVT. Jag klippte cockpit från hospice där min mamma låg, och jag hade det stökigt i min privata relation. Då körde jag samtidigt 2 SM i triathlon. Så att det var liksom min ingång i det här. Så att jag tänkte, vad är det här för någonting? Men sen finns det ju en motpol också gestaltad av Katja här i filmen också. Ja, det är alltså ett syskonpar, brorsan då, som är typ Mårten. Fredrik Hallgren spelar mig då. Absolut, ja. Eminent. Och så då syrran där då, som är alltså, ja, lite sådär samhällets olycksbarn. Jag menar, ja det är liksom, det oddsen är emot henne på alla möjliga sätt, både privat och professionellt, och jag vet inte, på alla sätt. Och sen så blir hon då, blir lite sådär dare, som man säger på ren svenska, att hon bara kommer på, ja men jag ska åka Vasaloppet. Hur tacklade du det här då, för att det krävdes väl, gissar jag, ett visst mått av träning även då för dig som skådespelare för att kunna genomföra det? Ja. Vad du brukar säga, Katja? Hur svårt kan det vara? Nej, men jag fick faktiskt träna. Jag hade ju inte stått på skidor innan. Och så var det ju väldigt tur att min karaktär inte skulle vara så där jättebra på att åka. Som Fredrik hade ju lite svårare. Men jag fick träna med Christer Skog, och det var ju fantastiskt. För detta landslagstränare. Ja, så det var ju lite lyxigt att få den expertisen. Och han, jag kände ju mig som en 10-åring som ville imponera på pappa när jag var med honom. Han tränar ju barn med ADHD också, så att jag passade ju in där.
Och sen är det ju, jag menar, det är ju en sak just själva liksom att ladda och sikta på Vasaloppet, men sen är det då den här syskontematiken och problematiken och familjen, barnet som då har en ny film med din karaktärs exman och ja, tävlandet där att liksom att jaha, men vadå? Klart det kan vara en bra morsa ändå. Jag förstår, vad var frågan? Ja, nej, det var ingen fråga, utan det var bara att det är så många lager alltså, som skådespelare, ja. Så måste det vara spännande att liksom... Ja, jag tyckte det var jag är väldigt stolt över den här filmen, men jag tyckte det var så otroligt fin balans mellan alla karaktärer. Det var väldigt med mellan komiken, verkligheten och djupet. Jag tyckte att Mårten har gjort fantastiskt och vi jobbade hela tiden med att det skulle kännas så verkligt som möjligt och vi skulle inte spela det roligt om man säger så, utan det var verkliga relationer och vi... Ja, det var väldigt fint faktiskt att jobba så. Mm. Och det här är ju min första film jag har gjort i Sverige, så att jag känner mig otroligt tacksam att få göra det här med. Ja. En viss liten utmaning i att filma under, alltså på riktigt, pågående Vasalopp. Ja, det kan man väl verkligen säga. Och det startade ju med att det inte fanns någon snö. Så att vi kämpade ganska hårt. Eller det var väl framförallt Vasaloppet som fick kämpa med snö. Det var ingen snö alls det året. Nej, det var ju hotade att Vasaloppet skulle läggas på is. Eller på is kanske, man inte säger. Ställas in. Men i sista sekund så lyckades de skeppa ut lastbilslass. Så att det blev spår. Det började snöa. Just det. Filmade du inte så himla mycket under själva Vasaloppet? Ingen av våra spelscener är ju under själva Vasaloppet, men det är ju i den tiden som vi filmar sådär, så vi kunde ju nyttja logistiken där och den behövde vi helt enkelt så. Men har ni nu då, för att jag, det är sådär, jag gör liksom 1000 auditions för Calendar Girls hellre än att jag ställer upp ett Vasalopp. Vad är grejen med Vasaloppet? Martin. Ja, nej, men som sagt, jag berättade om min ingång i det här, där jag direkt började tänka på det här med uthållighetsträning och sådär, och tänkte att ja, men det är väl ungefär samma med de som kör Vasaloppet. Och det är till en viss del. Det attraherar olika typer av människor. Det är väldigt liksom, intressant att se. Och den analysen gör ju Vasaloppsorganisationen själva. Det är allt ifrån sån som Lisa spelar som ska ta tag i sitt liv och lära sig att övervinna hinder och så här, till Fredriks karaktär då, som kanske egentligen borde tagga ner och erkänna sin sårbarhet och svaghet istället. Men sen har ju Vasaloppet den här nimbusen och historiken och traditionen som gör det till en helt unik världsföreteelse faktiskt. Och det finns ju med i filmen också. Den fick jag ju lära mig under gång. Sen spelar jag en gubbe i den här också. Som vanligt så kan jag inte låta bli att göra det. Och då fick vi lära oss dalmål då, jag bland annat. Du slapp, för du skulle vara från Stockholm. Tack. Men från Dalarna känner förhoppningsvis också igen sig i den här. Men Katja, handen på hjärtat, skulle du ställa dig på startlinjen på riktigt? Ja, absolut. Ja, okej. Okay. Eller hur? Svårt kan det vara. Hur svårt kan det vara? Ja. Tack sen. Jag har kört i alla fall, kan jag säga. Ja, såklart du har. Tack. Ha det bra.